Vi ska ta och titta lite på det här med möjligheten att spara filer, eller så kallad backup, som ju är en viktig del i det här att du backar upp viktiga filer. Ett sätt är ett program som heter Dropbox. Det är ett program som ligger ute på nätet som du behöver skapa ett konto för att kunna använda. Dropbox kan du sedan nå från vilken dator som helst och du kan dela filen med andra. Vi ska ta och ladda hem det programmet. Då börjar jag med att starta webbläsaren. Och då skriver jag här Dropbox. Dropbox.com. Och då kommer vi hit. Här kan man sedan logga in den här vägen också. Men nu var det att ladda hem Dropbox. Då väljer vi naturligtvis Download Dropbox. Och vi vill spara filen. Och då ligger den här. Då jag dubbelklickar. Och så installerar jag den genom att dra den till applikationer. Och nu är den då flyttad in i programmappen. Då stänger jag ner här. Och jag tar och går ut i Finder. Och matar ut det här. Om jag då går in i program så ska då Dropbox-programmet ligga där. Där ligger det. Och nu ska jag ta och installera ett konto. Så jag startar Dropbox-programmet. Jag vill öppna. Och jag ska då skapa ett konto. Fortsätter. Och jag har då ett testkonto. Nej, här ska jag använda mitt riktiga namn. Adam Tests. E-mail. Och då får jag ha ett lösen. Och så tar jag agree här. Okej, jag måste ha 6 bokstäver eller siffror. Då har jag det. Och då får jag då 2 GB för free. Det är bara att klicka sig igenom det här continue. Den lägger sig där uppe här. Och så avslutar vi det hela och då vill den ha ett lösen här. Och det är datorns lösen eller till kontot. Och då har Dropbox hamnat där och nu håller den på att synka en massa filer. Eller ja, de filer som har mappar som ligger där. Så här kan man lägga in sånt som man vill ha tillgång till och göra backup på.